i Efterlyst ikväll. Nu kan mordet på Helena Andersson i Mariestad vara på väg att klaras upp. Polisen har en misstänkt person men saknar den sista pusselbiten. 24-årige Krzysztof skulle avrättas men pistolen klickade. En vecka efter att han intervjuades av Efterlyst lyckades mördaren Krzysztof sköts ihjäl. Och vem är ute efter Max Tahir? Han slogs medvetslös i sin butik och lämnades att dö i anlagd brand. Det här är Efterlyst med Hasse Aro. Ikväll kan vi alltså berätta om den senaste utvecklingen kring Helena Anderssons försvinnande i Mariestad. Polisprofessorn Leif G.W. Persson är här för att berätta om hur mycket polisen vet. Men det saknas fortfarande en liten pusselbit, så ring oss 08 702 0090. Välkomna till Efterlyst. Ikväll kan vi alltså berätta om den senaste utvecklingen i utredningen kring Helena Anderssons försvinnande i Mariestad. Polisen tror sig nu veta att hon blivit mördad och vem som mördade henne. Men om mannen kan åtalas är osäkert. Det är ni som tittar som fäller avgörandet. Mer om det här efter den första pausen i programmet. Vi ska börja kvällen med en fruktansvärd historia. Kanske det fall som chockat oss som jobbar med Efterlyst mest. Den 17 april i år åkte ett av våra team ut i Sundbyberg för att intervjua 24-årige Krzysztof Mattsson. Han hade bara några dagar tidigare mirakulöst klarat sig undan ett mordförsök. Någon hade försökt avrätta honom i en hiss, men vapnet klickade två gånger efter varandra. När vi träffade Krzysztof var han naturligtvis livrädd. Han och hans fästmö höll sig gömda på en hemlig adress och levde i skräck för attentatsmannen och att han skulle försöka igen. Bara en vecka efter vår intervju lyckades mördaren i sitt uppsåt. Krzysztof Mattsson sköts ihjäl. Själva händelsen betecknas ju av en förslagen råhet och hänsynslöshet. Det rör sig om ett rent avrättningsförsök. Ja, det rör sig om en polack som nyligen har kommit till Sverige. Han läser svenska och vet därför ganska exakt när han har lämnat lägenheten på morgonen. Ja, jag låg hemma och sov med min dotter. Och min man och jag åkte till skolan då. Så man brukar åka till skolan vid 8-tiden. För att han ska hinna med bussen som går cirka kvart över. Jag hör ett liv då i porten. Någon som skriker och ett bråk, mer eller mindre då. Han säger att han lämnat lägenheten 804 och då tagit hissen ner mot markplanet för att gå till bussen. När han har åkt en våning ner så är det någon som rycker upp hissdörren. Han ser då att utanför så står det en man och har ett vapen i handen som han siktar mot honom med. Han avfyrar vapnet som klickar. Han sköt av, men kom inga skott. Gjorde en mantelrörelse. Det var då han började reagera att det var en pistol då med ljuddämpare. De gick han ju. Det var ganska långt sen, så han uppfattade den först som en pinne då. Den tredje gången när han gör mantelrörelsen. Ja, så börjar han se lite så här allvarlig ut i blicken, typ att skotten inte går av. Så här panik. När han försöker ta sig ut ur hissen så uppstår det visst slagsmål. Den här mannen, han tappar den här pistolen som han har haft med sig. Strax efteråt så tar han upp en tårgasburk i fickan som han sprutar mot målsägandens ansikte. Han sprutade vid munnen på honom. Och då puttade han bort honom än en gång och sprang ner
För att han tänkte, är det så att han sprutar en gång till och jag får det mera i ögonen, så då finns det ju chans att han tar upp pistolen igen och försöker igen en gång. Efter visst slagsmål så kommer målsägaren fri och springer ner på trapporna och ut genom ytterporten. När han står utanför så ser han efter en kort stund att hans angripare kommer efter och springer ner till ett garageplan som finns under huset. Klockan 8 på morgonen, en tid när mycket folk är i rörelse, de ska åka till arbetet och så vidare. Och den här mannen bör ha utmärkt sig på något sätt eftersom han precis har varit i slagsmål. Han bör ha varit stressad och uppjagad, kanske sprungit i det här garaget. Och om det är folk som har sett honom så är vi naturligtvis intresserade av om han har tagit sig därifrån till fots eller om han har haft ett fordon som har väntat nere i det här garaget. Efter ett tag då kommer min man upp och helt blodig, eller ansikte och kläder och allting då. Det värsta tycker jag, det är liksom att man... Jag kunde idag ha suttit utan man och mitt barn då utan pappa. Så man, visst, jag är jätteglad att det inte gick värre då, men samtidigt grubblar man på att det kunde ha gått värre. Jag vill inte vara kvar där. Jag tyckte det var obehagligt. Jag reagerade nog mer än han gjorde på det här. Mm. Är du rädd att det ska hända igen? Ja, det är. Det skulle alltså visa sig att Chrusjtjovs hustru fick rätt. En vecka efter vår intervju mördades han i trappuppgången till det nya hus som han och familjen hade flyttat till. Chrusjtjov och Dorota flyttade efter händelsen till Örsvängen 15 i Sundbyberg för att slippa fler hotelser. På morgonen onsdagen den 24 april är Chrusjtjov på väg till skolan. Precis på samma sätt som tidigare möter han i trappuppgången en man beväpnad med en pistol. Men den här gången har han ingen möjlighet att komma undan. Gärningsmannen flyr och Chrusjtjov lämnas att dö i trappuppgången. Polisen vill ha kontakt med alla som var i området kring Örsvängen 15 och den närliggande rackethallen på onsdagsmorgonen den 24 april. Även personer som inte har gjort några iakttagelser är intressanta för polisen eftersom utredarna måste kunna arbeta efter uteslutningsmetoden. Polisen har lyckats gripa en misstänkt för dådet, men bevisen mot honom är svaga. Så svaga att han måste släppas ur häkte nu på söndag om man inte får fram fler vittnesiakttagelser. Ja, Bo Åström, det är alla våra tittare naturligtvis frågar sig just nu, hur kunde det här få ske? Ja, det är en jättebra fråga som egentligen bara gärningsmannen kan svara på. Men rent generellt kan man ju säga, är någon tillräckligt angelägen för att nå sitt uppsåt så lyckas man förr eller senare. I vart fall är sannolikheten rätt hög för det. Mm. Varför skyddades han inte? Ja, omedelbart efter den här händelsen då, den 21 februari på skidbacken i Hallonbergen, så vidtogs vissa mått och steg för att öka skyddet kring familjen. Bland annat bytte de adress under cirka en månads tid och sen bytte man då permanent också bostadsadress. Men uppenbarligen så åtgärderna inte tillräckliga. Och jag kan inte här gå in i detalj vilka åtgärder som vi har vidtagit i övrigt. Ni har nu en man som är häktad åtminstone fram till på söndag. Vad kan du säga om honom? Ja, den här mannen då som häktades, utredningshäktare som vi kallar det för, i söndags. Det är alltså samma person som satt anhållen under 3 dagar efter händelsen den 21 februari. Men då kunde han presentera ett till synes vattentätt alibi och han försattes på fri fot och så småningom så skrev man av brottsmisstanken mot mannen. I samband med den här nya händelsen den 24 april då Chrusjtjov Mattsson mördades så har han anhållits på nytt och sedermera häktats så som skäligen misstänkt för mord. Och imorgon eftermiddag så är en ny häktningsförhandling där åklagaren bedömer att det föreligger sannolika skäl. Och det är ju huvudregeln då vad det gäller misstankeskraven för att man ska kunna anhållas och häktas. Men om just den här mannen hade alibi förra gången så att säga, så betyder det att ni laborerar här med 2 gärningsmän? Ja, vad man kan säga är att den tidigare utredningen från den 21 februari, den är naturligtvis högintressant även i skenet av det som sedermera hände den 24 april. Mm.
Men ni måste ändå, utan att säga för mycket, ni måste ändå tro att det finns något slags samband med de här händelserna. Definitivt. Vad är det nu ni vill ha in för tips? Ja, vi håller ju på här och kartlägger de rörelser som har varit i och omkring örområdet onsdagen den 24 april mellan klockan 8 och 12 på förmiddagen. Och vi är oerhört intresserade av att samtliga då som har befunnit sig i det här området eller på buss nummer 506 ifrån Sundbybergs centrum till Hallonbergsplan dit den anländer 11.49 hör av sig till oss så att vi kan så att säga, få en förklaring till vissa andra iakttag som har gjort i området med det. Och naturligtvis om det är någon annan som tittar på det här som har kännedom om omständigheter som hör samman med det här brottet så är vi oerhört intresserade utav de uppgifterna också. Vi såg just en bild här en flygbild på området för att man ska kunna orientera sig. Och det är folk från busshållplatserna så vi kanske kan få se på den bilden. Här kommer den igen. Det är vid Hallonbergsplan där som bussen stannade. Bussen stannade på Hallonbergsplan klockan 11.49 och därefter sa Kristoffer Mattsson promenerat hem till bostaden på Örsvängen 15. Och alla människor som då vid den här aktuella tidpunkten eller före det har befunnit sig i det här området är vi oerhört intresserade av att komma i kontakt med. Och det här gäller alltså den senaste händelsen? Den 24 april, förra onsdagen, 24 april, mellan klockan 8 och 12. Det är den kritiska perioden som vi nu synar extra noga. Tack så mycket, Bo Åström. Ja, Mattsson kunde ha levt idag. Det här mordet hade inte behövt ske. Vem som helst med lite vett i skallen kunde ju förstå att gärningsmannen skulle försöka igen, precis som han gjorde. Det är polisens fel att Mattsson mördades. Polisen hade kunnat förhindra mordet om den inte hade varit så förbaskat fantasilös, lättjefull och oduglig. Ungefär så här tänker nog en hel del människor, men det bör man inte göra. Ansvaret för att vi har det som vi har det på brottsbekämpningens område vilar ytterst på statsmakterna, men för dem tycks brottsbekämpning mest vara en ekonomisk historia, en budgetregulator. När till exempel halvtidsreformen infördes 1983 så var det inte precis samhällsskyddet man vårdade sig om. Det var framförallt om statens finanser. Att spara 100 miljoner och 450 platser på våra fängelser. Kostnaderna för den reformen fick brottsoffer och försäkringstagare bära. Och nu ska antalet tjänster inom rättsväsendet minskas kraftigt, särskilt inom polisen. Ett år tar man in 800 elever på polishögskolan och sen tar man tillsvidare inte in några alls. Ett verkligt idiotstopp i rekryteringen. Kostnaderna för detta får framtidens brottsoffer och försäkringstagare bära. Om staten nu inte kan betala vad det kostar att hålla brottsbekämpningen på en hygglig nivå så får den istället skära ner på det kriminaliserade området och brutalisera rättsväsendets arbetsmetoder. För mig framstår delar av dagens kriminalpolitik som verklighetsfrämmande. Statsmakterna är inte utan skuld till Mattssons död. De har undanhållit rättsväsendet de resurser som det behövs för att upprätthålla lagen. Det var ingen som kunde rädda Kristoffer Mattsson. Det misslyckades. Låt oss åtminstone se till så att hans mördare åker fast. Ring oss om det här fallet 08 702 0090. Det här är tullens egna bilder av de 30 halvautomatiska pistoler som nyligen beslagtogs i Stockholm. Vapnen är fabriksnya och har märket Tula Tokare med kaliber 7,62. Beslaget gjordes i Frihamnen i Stockholm på lördagsmorgonen den 13 april i år. Färjan Mare Baltikum kom då in i hamn efter att dagen före har startat i Tallinn. Ombord på färjan fanns en estlandsregistrerad personbil som gränskontrollstyrkan beslutade att kontrollera. Fyndet gjordes i mellanväggarna i bilens lastutrymme. Utöver pistolerna hittade man också 3640 stycken patroner och 30 stycken extra magasin. Dessutom 61 320 stycken narkotiska tabletter av märket Rohypnol. En estnisk man har erkänt smugglingen. Men allting tyder på att han bara är kurir. I Sverige skulle han kontaktas av sin uppdragsgivare och få $2,000 för sitt arbete. Tullkriminalen är nu mycket angelägen om att få in tips om vem mottagaren kan vara och vart vapnen och narkotikan sen skulle levereras. Ring till Efterlyst 08 702 00 90. Skottdramat i Tumba där två män sköts ner utanför en restaurang och en skadades så svårt att han avled är på väg att klaras upp. Och det kan polisen till stor del tacka Efterlysts tittare för. Under förra sändningen när vi tog upp händelsen ringde flera nya vittnen in och polisen kunde med hjälp av dem bygga upp en mycket klar bild av händelseförloppet.
Nu sitter två personer häktade misstänkta för åtminstone inblandning i dådet. Mordet och mordförsöket på två bröder i Tumba den 14 april är på väg att klaras upp. De två män i 25-årsåldern som var efterlysta för dådet har överlämnat sig själva till polisen. De sitter nu häktade och polisen är mycket optimistisk om att kunna lösa mordet. När Efterlyst tog upp fallet för två veckor sedan hörde flera tidigare okända vittnen av sig. Ett par av dem har sett hur mordet gick till och deras iakttagelser kan bli avgörande för både utredningen och en kommande rättegång. Men en av de personerna som ringde till Efterlyst var anonym. Han hade sett hela händelseförloppet och redogjorde för det i detalj. Uppgifterna är ovärderliga för utredarna och polisen vädjar nu till tipsaren att höra av sig igen. Dessutom vill man komma i kontakt med alla som befann sig i närheten av restaurang TB i Tumba centrum natten mot söndagen den 14 april. Det var vid ett-tiden på natten som de två bröderna, båda i 30-årsåldern, helt oväntat överfölls på gatan i Tumba centrum. Det korta bråket slutade med att båda bröderna sköts ner. En av dem dog av sina skador. Ring till Efterlyst 08 702 0090. Jag ringer oss om det här fallet. Framförallt vädjar vi till den anonyma tipsare som ringde förra veckan och hade sett hela händelseförloppet. Polisen behöver tala med dig igen. Dina uppgifter är mycket viktiga just nu när utredningen befinner sig i ett sådant känsligt läge. Vår telefonnummer är 08 702 0090. I fyra år har polisen sökt 22-åriga Helena Anderssons mördare. Nu har man ett huvudspår och är mycket nära en lösning. Men de sista pusselbitarna saknas än. Det här fallet ägnar vi mycket tid åt efter pausen.
Välkomna tillbaka till Efterlyst. Polisen vet vem som mördade Helena Andersson i Mariestad. Det ska den här avdelningen av programmet handla om. Men först, det här. Det här är bilden av en bankrånare. Beväpnad med en revolver rånar han fredagen den 12 januari SE-bankens kontor på Stora Nygatan i Stockholm. Han talar engelska och säger bara money, money innan han försvinner med bytet. Men bara tre dagar senare, måndagen den 15 januari, dyker han upp igen. Den här gången på Handelsbanken på Odinsgatan i Göteborg. Tillvägagångssättet är identiskt med rånet i Stockholm. Genom vittnesmål vet polisen att rånaren disponerar en ljus Volvo 740 av 1989 års modell eller äldre. Bilen är utlandsregistrerad och har ett registreringsnummer som börjar på PX, eventuellt åtföljt av siffrorna 7 och 8. Rånaren är mellan 25 och 35 år och har sydländskt utseende. Han är skallig och bar vid rånen ett par tunna glasögon. Dessutom en mycket speciell vit jacka med kapuschong. Känner du igen mannen eller beskrivningen av bilen? Ring till Efterlyst 08 702 0090. Det har nu snart gått 4 år sedan Helena Andersson försvann i Mariestad. Det är ett fall som jag har tagit upp gång på gång här i Efterlyst utan någon egentlig framgång. Visst har hoppets låga tänds några gånger, men några avgörande framsteg tycks inte ha gjorts. Därför är det oerhört tillfredsställande att idag kunna rapportera att det envisa utredningsarbetet inte har varit resultatlöst. Polisen vet nu med säkerhet att Helena Andersson mördats och man tror sig också veta vem som gjort det. Kanske kan 4 års spaningar för polisen, 4 års ovisshet för familjen och 4 års respit för mördaren få ett slut i Efterlyst här ikväll. Bilden är såklart av en och liksom den här sista dagen och alltihopa. Jag ser liksom henne framför mig fortfarande, vad hon sa till mig och när hon hade gjort sig klar och i ordning, liksom hur fin hon var. Och jag kan liksom se det här fortfarande så tydligt framför mig. En varm försommarnatt för snart 4 år sedan lämnar Helena Andersson stadshotellet i Mariestad. Hon är på väg hem, men på söndagsmorgonen står Helenas säng fortfarande tom. Den dagen förnyttade mig för sig själv att någonting hade hänt henne. Den tanken fanns inte hos mig faktiskt överhuvudtaget att någonting hade hänt henne. Utan det var bara en tidsfråga. Så skulle hon komma hem. I ett skogsområde vid Helenas hem hittas bland annat hennes skor och silverringar. Och det här blir början på en av Sveriges största mordutredningar. Att Helena fortfarande skulle vara vid liv förefaller osannolikt och polisen är helt övertygad om att hon blivit mördad. För Helena Anderssons familj har de här åren inneburit en lång väntan på att få veta vad som verkligen hänt henne. Du har ju liksom hela tiden hoppet om att få ett svar på vad som har hänt. Att vi ska få veta att så här liksom var det. Det kommer bli fruktansvärt, det kommer bli jättehemskt. Det är liksom, många gånger tänker man väl att vad är det för svar vi får? Det kanske är bäst att inget veta. Men det kan inte vara bäst att ingenting veta, för då ska du hela tiden gå och undra. Ja, Leif G.W. Persson, det här är alltså bakgrunden till det här utdragna och mystiska fallet. Vad är det som gör att ni nu väljer att gå ut med de nya uppgifter ni har? Ja, dels är det så att vi nu har en ganska exakt uppfattning om hur det här har gått till. Och den är grundad på vittnesuppgifter, tekniska iakttagelser och rekonstruktioner som vi har gjort. Så vad vi håller på med nu är att besätta rolllistan och aktörerna. Och då är det så att för några månader sedan så fick vi in informationer som gör att vi vet med säkerhet nu att några personer tidigare har ljugit för oss. Och vi vet att de har gjort det för att annars blir de centrala i den här utredningen. Och det är de personerna som vi nu samlar bevisning mot. Så man kan säga att vändpunkten kom då när ni kunde bevisa att några har ljugit? Ja, just det. Tidigare visste vi bara att de ljög. Men nu vet vi att de har ljugit om någonting som har med det här att göra och vi kan också visa det. Ja, efter 4 år har polisen nu en ganska bra bild om vad som egentligen hände med Helena Andersson. Och man tror sig också ha en huvudmisstänkt, en person som alltså bragt Helena om livet. Kvällen den 14 juni tillbringar Helena Andersson på Mariestad stadshotell. Strax före 2 ringer hon till sin syster Ulrika och säger att hon är på väg hem.
Klockan är 02.05 när Helena Andersson lämnar stadshotellet. Vid Knallenvaruhuset, 50 meter från hotellet, gör sista iakttagelsen av Helena. Hon promenerar ensam i riktning mot Österlånggatan, Kungsgatan. Där vet polisen att Helena har klivit in i en bil. Sannolikt frivilligt, och det tyder på att föraren borde vara någon som hon kände. Någon som hon inte var rädd för. Bilen kör i riktning mot Helenas hem och klockan är runt 2:15 när bilen svänger in på Ekuddenvägen. Ingenting tyder på att mordet skulle vara planerat. Därför tror polisen att ett bråk uppstått och att Helena därför lämnar bilen. Gärningsmannen följer efter och hinner upp henne på skogsstigen. Vid 2:30 ser ett vittne hur en liten ljus bil kör in på cykelbanan i närheten av Helenas hem. På samma plats, bara 50 meter från Helenas hus, hittas sen hennes skor och smycken. Mannen kör in bilen för att lasta in Helenas kropp och lämnar sen platsen 10 minuter senare. Bilen kör sen samma väg tillbaka. Någon gång mellan klockan 20:03 och 4:20 gör han sig sen av med Helenas kropp. Klockan 04:20 görs sista iakttagelsen av den ljusa bilen. Den parkeras då här på sjukhusparkeringen. Ett vittne ser hur en man lämnar bilen. Ett år efter mordet, i juni 1993, görs en så kallad profil på gärningsmannen. Polisen utgår från vad man vet om Helena, om brottsplatsen och andra liknande försvinnanden. Utifrån det drar man sen sina slutsatser. Profilen berättar om en huvudgärningsman mellan 20 till 30 år som sannolikt haft hjälp av ytterligare ett par personer. Han bor eller har bott i närheten av Mariestad och känner Helena sedan tidigare. Troligtvis väl eller till och med mycket väl. Han är också välorienterad i området kring Helenas hem. Han vet till och med i vilket hus hon bor. Han bor sannolikt ensam och är utan fast sällskap. Han har körkort och vid tidpunkten kring mordet disponerade han bland annat en liten vit bil. Mannen är socialt etablerad och uppfattas antagligen som helt normal av sin omgivning. Däremot kan han ha förändrats mycket efter mordet. Han kan ha ändrat sin livsföring genom att byta bostadsort, umgänge, arbete eller ändrat sina alkoholvanor i en negativ riktning. Profilen stämmer in på ett 50-tal personer som polisen koncentrerar arbetet kring. Det stora flertalet av dem.